Nej, vi har för dyrt att flyga. Så vi ska ta en buss ut till Thailand från Singapore. Ta 20 timmar cirkus. Fattar du hur glassigt man sitter där, så kolla benutrymmet, kolla sätena, det är sjukt nice. Kul att se Malaysia i alla fall. Ja. Som hemma fast. Det har verkat 13 timmar buss. Står vid gränsen tror vi i alla fall. Vänta. Vi har precis gått förbi gränsen. Varit i Malaysia i ett par timmar och nu är vi i Thailand. Blä. Antingen är jag sjösjuk eller så kan det vara det dricksvattnet vi fick till middag. Jag håller mig på säkert avstånd då till toan. Spyavstånd. Så jävla dålig kammer hela resan hittills. Alltså, fan. Det där jag hypat nu i typ hela bussresan med 35 byten och 3 blåsningar. Kommer hit till Chaué, till Samui, ta en öl, upp till Tompa, tagga. Sitter man om år typ sjösjuk. Helvete. Exakt allting har gått fel på den här resan. Exakt allting. Allting har gått fel. Ingenting har gått rätt i alla fall. Ingenting som har gått över förväntan. Typ att, oj, vi betalar bara så och så för detta. Oj, fan vad fett. Ja, jag vet faktiskt inte. Det är en av förutom grejerna här i huset. Att strömmen dör lite då och då. Det var ett tag sedan, men ja, såklart den händer nu. Det är karma, eller min karma, er karma plus min karma, det kan ju inte bli bra. Det kan ju bara gå åt ett håll. Vattnet tar slut snart också, det är enda som saknas, det händer ibland också.